Välkommen till ett nytt avsnitt. I detta avsnittet så börjar vi morgonen med att slösa Lilla Edets sluss. Det är ju bara en sluss här. Sen går vi söderut mot Göteborg och vi ska även ut ifrån Göteborg med målet ställt på Styrsö. Välkommen till ett nytt avsnitt med mig, Christer Jakobsson, och min båt Solia. Vi startade förra veckan vår sommarsegling och lämnade Vänern för att ta oss ner på kusten. På vägen så stötte vi på kustbevakningen och fick en fantastisk ankring i viken Matskärman. Vi tog oss nästa dag in i Göta älv och vår nästa natthamn blev till slut Lilla Edet, och det är där detta avsnittet tar vid. Hjärtligt välkommen! Väderprognosen ser väldigt bra ut där. Jag sov gott i natt. Det var en jätteskön kväll igår kväll. Men nu får jag göra mig beredd, för nu börjar strax slussen och tappa ur här. Sen direkt efter slussen i Lilla Edet så kommer ju en bro med en gång. Jag vet inte vad den heter riktigt, den här bron. Faktiskt. Men sen så ska det vara klart ett tag. Sen blir det en del motorgång genom kanalen, eller älven, ner. Ja, det var inte så svårt, jag kollade. Bron nedanför slussen i Lilla Edet heter naturligtvis Lilla Edetbron. Nu är det ingen mer bro för en jordfallsbron. Och det är väl åtminstone en 15 distans dit ner. Så det är en bra bit att gå nu för motorn. Här är det också lite strömt när man kommer ut efter Lilla Edet här. Det har det inte varit tidigare, utan det börjar ju bli lite strömt här nu då. Så det gäller att vara med rodret. För det svänger iväg rätt på det. Riktigt varmt kaffe. Den här termosen är suverän. Ikväll dricker jag varmt kaffe ur den här. Det är bra. Ja, nu gäller det väl att skaffa sig en bekväm ställning här. Och nu blir det styra ett par timmar här genom älven. Jag kör med autopiloten lite ibland och trycker plus minus några grader hit och dit fram och tillbaka. Men för det mesta så brukar jag handstyra. Jag är lite nervös inför att gå själv i ett älv mer och så. Jag har aldrig gjort det förut. Men jag måste säga att jag tittar på andra båtägare hur de bär sig åt när de slussar. Och det man ser är att det är jättemånga som ligger och kasar ut efter slusskanterna ner med sina fendrar som skavs ner skitigt på båtkanten. Och då är det så, fast det inte blåser någonting. Blåser ingenting överhuvudtaget. Så i princip kan man nästan släppa kampen som man håller sig fast med och låta båten driva ifrån en halvmeter eller något. Det gör ingenting. Båten ligger still i stort sett.
Och sen någon gång ibland drar in till sig lite grann och flyttar ner tappen allt eftersom. Nu ligger jag bakom en Kontrast 33 som jag har följt stort sett hela vägen. Och jag tänker inte pressa mig förbi utan jag ligger bakom här och så. Och sen när vi kommer till Jordfallsbron så har ju de redan kanske ropat och frågat och så hör jag på VHF när nästa broöppning är. Det är bra att ligga lite sist och så kan man bara glida igenom sen när de andra ser till att det öppnas. Ett tag så var jag inne på att jag skulle gå in till Göteborg, lägga mig, kanske proviantera lite och så här. Men jag känner sug efter att komma ut på havet så att jag strutar i det. Utan jag går ut och styrser Donse därigenom i dem söder om Göteborg istället. Och lägger mig förmodligen på tankar någonstans där. Det blir skönt. Jag har fått lite bekymmer. Jag får ett missljud ifrån motorn. Vi ska se om jag kan få fram det här igen. Och det är när jag ligger vid höga ljudvarv. Som att det är på väg igen. Jag vet inte om det hörs på kameran. Kommer det tydligare. Det låter som att det är någon lager som är på väg ge sig. Kanske stödlagret i propelleraxeln. Men sen när jag drar av gasen så stannar det tvärt. Inte sakta utan det stannar tup, så slutar det. Och så kan jag dra på gasen igen och då är det ingenting. Skumt. Det får vi fundera på vad det kan vara. Jag ska gå ner och så ska jag lyfta på dynorna sen runt motorrummet där propelleraxeln går ut. Jag har en sån här bläckjäck-tätning där men det är inte den. Jag ska lyfta på det i alla fall och så gå ner och så lyssna när det kommer nästa gång. Fast jag tänker så här, jag gör inte detta i Göta älv nu utan jag gör det när jag kommer ut på sjön istället. Det här måste jag vara med och styra, jag kan inte ligga ner i motorrummet. Ja. Händer saker. Och det var väl ingen överraskning direkt. Det brukar hända saker. Och det är spännande. Då får man något mer att greja med. Här möter vi helt plötsligt Juno. Här sitter de på akterdäck och mår gott. Nu har jag provat, om jag ligger under 6 knop, vilket innebär ungefär 1800 varv på min båt, då kommer inte det här missljudet. Utan det är när jag ligger lite högre hastighet, 2000 varv och uppåt. Jag har kört så här nu i snart 10 minuter och nu kommer det inte verkligen så. Hoppas vi håller tummarna för det. Då träffar vi oss genom Jordfallsbron. Vi ligger här i strömmen lite grann ett tag innan vi kommer igenom. Det är alltså Marieholmsbron. Kommer det.
börjar det kännas som man närmar sig havet. Underbart! Det är en speciell känsla när man kommer igenom här i Göteborg och vet vad som väntar när man kommer ut. Snart är vi framme vid Hisingsbron. Jag ser att det går över en buss där precis nu, en massa bilar, så de inte öppnat den, så jag hinner med. Det är 2 båtar framför som ska igenom, så de åker åt mig. Kanonbra! Jag tänkte på det här med motorn. Ja, senaste gången jag fick det vid 1800 varv, det började komma, det lät som det svarvade riktigt så. Då gjorde jag så att jag slog inte av, utan jag gasade på istället. Och då var det att man sa det, som att det släppte någonting och blev helt plötsligt. Som att det släppte någonting och att det helt plötsligt blir jättetytt snabbt så igen. Och sen har jag gått i 6 knop här nu efter det. En bra länge här nu. Och inte haft några problem. Vi får se om det återkommer. Jag har lite svårt att förstå vad det kan vara. Styrlaget under låter det som att det kommer ifrån efter propelleraxeltätningen någonstans. Men jag kan inte säga vad det är. Vi får se hur det utvecklar sig helt enkelt. Men snart är vi ute förbi Göteborg. Här får vi ligga och snurra lite för Hisingsbron. De öppnar 14.35 så att det är på gång om 5 minuter. Men vi är 2 båtar som har gjort sällskap hela vägen som säger igenom. Jag vet inte om det kommer något från andra hållet. Men det får lite på väldigt bra, tycker jag. Heard you moved on, got a new man, someone to call you home. Hope you know I haven't been the same, baby, since you've been gone. Feel it coming when the sun goes down. I see your face when I close my eyes. I blame it on the night, I blame it on the light in this lonely bar. Thought what we had was right. We've been through this 100 times before. Our light went out so long ago. I forget it's hard to see in the dark, so I blame it on the night. I blame it on the night. Like a shooting star, we burn so bright, nothing could bring us down. Why is it so hard? Fix a broken heart. One more drink to drown you out. Been in the dark for way too long. I'll still hear you whenever it's song. I blame it on the night. Ja, nu har vi så tur så nu möter vi Stenafärjan. Färjan på väg ut här. Man kommer fort när han kommer in, det vet jag sedan gammalt. Our light went out so long ago. I forget it's hard to see in the dark, so I blame it on the night. Yeah, I blame it on the night. Blame it on your touch, your kiss. You're the one thing that can save me from this darkness. Här har vi precis kommit ut ur Göteborg och då viker jag söderut och mina vänner som har följt mig hela vägen nästan segelbåten Grå, de verkar som att de ska gå norrut. Ja, nu passerar vi det som kallas för Polismästaren. Nu ska vi ner här. Det går undan värre.
Nej, man kommer ut där så får man ha ögon i nacken och överallt. Här går vi in och släpper ett ankare. Vi är framme vid Donsö. Då backar vi fast ankart på 4 meters djup. Nej, det rör sig ingenting. Jag har släppt ut 20 meter, drygt 20 meter på 4 meters djup, så att vi ska nog klara oss bra här. Ja, som väntat. Det har varit en lång dag från Lilla Edet och hit. Men det är en sträcka som bara ska bli gjort. Härlig på sitt sätt, men det är skönt när man får den gjort och kommer ut på kusten. Och nu ligger en liten vik på Donsö. Här har jag faktiskt aldrig legat. Jag hade inte räknat med att den skulle vara riktigt så liten. Men här ska bli väldigt skyddat för vindar i natt. Här inne ligger det en båt emot berget. Långsides. På den sidan ser man Donsö då. Jag vet inte, man kan nog ta sig land här och så knalla upp. Och på andra sidan här ligger det någon stuga som säkert gillar att få gäster, ankringsgäster hela tiden. Så ser det ut. Och nu finns det bara en sak som återstår som jag väntar på bra tag. Sätta igång och fixa lite mat och en skön kväll i sittbrunnen här. Jag vet inte om jag ska ta jollen i land eller kan man bada kanske? 18 grader i vattnet. Ja, fasen i med jollen och sen kanske det blir bad i saltvatten. Vad härligt! Nej, ni kan inte föreställa er hur gott den gör den smaka. Det går inte. Det blir inget fel på den lunchen. Nu går de sista köttbitarna och så lite färskpotatis, plommontomater och så lite crème fraîche där. Det hade smakat gott med enklare mat. Det är såna här kvällar som påminner mig om varför jag älskar livet ombord. När Solia ligger lugnt för ankar, solen värmer de sista timmarna och havet sakta kommer till ro, så känns vardagens stress väldigt långt borta. Det blir en enkel dörrs på akterspegeln, en liten stund av lyx och jag inser att det egentligen inte behövs så mycket för att känna sig riktigt rik. Tack för att du tittade och vi ses i nästa avsnitt där det väntas nya hamnar, nya möten och fler äventyr. Hej då!